Laila Bagges helvetesveckor med sonen Liam, behöver stöttning. Laila Bagges äldsta son Liam Pitt satsar stenhårt på sin karriär. Om några veckor ska han tävla i sporten och behöver förbereda sig redan nu för att vara i toppform, något som mamma Laila inte är helt nöjd över. Radioprofilen Laila Bagge, 51, är mamma till sönerna Liam Pitts, 20 och Kit Wahlgren, 12. Äldsta sonen Liam har under de senaste åren satsat stenhårt på sin karriär och om några få veckor ska han delta i en tävling, något som Laila inte ser särskilt mycket fram emot. Laila Bagges helvetesveckor med sonen. Tillsammans med Roger Nordin, 47, programleder Laila radioprogrammet Riks morgonsop på vardagsmorgnarna. Tidigare i veckan berättade Roger i programmet att han var helt lyrisk över att ha gjort en rekond på sin bil. Laila var dock på ett helt annat humör. Jag mår jättebra, men däremot från och med idag och 4 veckor framåt så kommer det vara synd om mig. Så nu behöver jag er stöttning, säger Laila och fortsätter. Jag går nu in i de kända hemma hos oss, 4 helvetesveckorna. Liam ska gå ner i vikt. Han har match om exakt 4 veckor och då ska han ner i vikt. Och han blir hungrig, alltså är hungrig, hela tiden. Den här veckan kommer vara värst för då gapar man väldigt mycket av maten liksom, så då kan han inte tänka. Laila har alltså några tuffa veckor framför sig och förklarar att det är som att leva med en tjej som har konstant PMS. Det är nog många som vet hur är det, flickar Roger skämtsamt in och fortsätter. Var stark Laila, vi finns här för dig. Nu blir det matlådor och grejer som jag ska laga 3 gånger om dagen. Han har en privat kock, men det lönar sig när han köper ett hus till mig, säger Laila avslutningsvis. Vi får hoppas att det går bra för Liam i mattävlingen så att Lailas helvetesveckor inte varit i onödan.